Vi vet att det är en utmaning att kunna montera sina produkter på rätt sätt. Så därför vill vi göra slag i saken och erbjuda en standardkapsling som fungerar med de vanligaste Teltonika routrarna, till exempel RUT 950, 955 eller RUT 240. Där en komplett kapsling innehåller precis allting som du behöver för att koppla upp din router till wifi och till mobilnäten. Den här kapslingen kallar vi IoT Ready. Den är då en IP65-klassad kapsling med ett lock och antenner på insidan. Jag tänkte jag skulle skruva upp den här kapslingen och visa vad som finns inuti. Den här kapslingen levereras då med 3 stycken antenner på insidan. Det är 2 stycken 4G-antenner och 1 stycken wifi-antenn. Om du använder till exempel RUT 950 som har 4 stycken antennanslutningar, det vill säga 2 för wifi och 2 för 4G, och tycker att du behöver ytterligare en wifi-antenn, ja, då kan du komplettera med ytterligare en antenn på vår hemsida. Med i kapslingen levereras också ett fäste för DIN-skena som skruvas på baksidan av produkten, och det är ett DIN-fäste i plast. Och det gör då möjligt att snäppa fast routern i kapslingen på det där sättet. Ja, ni förstår. Oavsett om du har en RUT 950, RUT 955 eller RUT 240 så sitter den monterad på det sättet. Bredvid routern sitter det då ett nätaggregat och en anslutningskontakt för Teltonikas Molex-don, och det här ansluts i botten på routern. Så det du behöver göra när du får ut den här kapslingen, det är alltså att montera fast DIN-fästet på baksidan, sätta den i kapslingen och sen skruva fast antennerna. Och sen kan du då antingen använda dig av wifi för att koppla upp till den, eller nätverkskontakterna som du hittar i botten på routern. Och här har vi då en multipackning som gör det möjligt att ta in flera stycken kablage. Och man öppnar multipackningen och sen så lyfter man ut en utav de här pluggarna, och sen så öppnar man den här packningen lite grann i sidan, för in kabeln och ja, lägger pluggarna till återvinning, stoppar tillbaka multipackningen där med kabeln i och skruvar åter M25-anslutningen i botten. Och då får man en vattentät installation. Den här kapslingen, IP65-klassad, ja, ni ser det finns en gummipackning runt hela här och en slagtålig kapsling för industrin. En del kunder vill gärna montera ett tryckutjämningselement. Det kan du köpa till som en ytterligare tillval till den här, och det finns att beställa på vår hemsida. Att borra hål för den, det är någonting som vi överlåter till dig. Den erfarenhet vi har är att de allra flesta klarar sig utan det här tryckutjämningselementet. Men om du har en plats med mycket kondens och känner att du gärna vill ha det, finns det möjlighet att beställa det till. Men då blir installationen något krångligare helt enkelt. Bra sätt att kapsla din RUT 950, RUT 955 eller RUT 240. Det kan inte bli mycket enklare och prisvärdare än så här att få en industriell kapsling som klarar att sitta monterad utomhus. Jo, en sak till. Tänk på det att när du installerar routern utomhus och drar ut nätverkskabeln, välj en kabel som faktiskt är klassad för att fungera utomhus också. Vi har längre sådana kablar på vår hemsida som du kan beställa. Tänk på att de kablarna är lite dyrare. Och det är med tanke på att de helt enkelt ska hålla i många år. För det är ju så vi på Enduro vill jobba. Installera en gång, i driftsätt din installation, och sen så ska du uppe och snurra under många år utan någon tillsyn av dig. För mer information om den här IoT-boxen för Teltonika RUT 240 och 900-serien, besök vår hemsida www.enduro.com eller så slår du oss en signal på 08 659 43 00. Ha det gott! Tack och hej!